Hej allesammans. Gud, jag bara känner att jag försvann från YouTube utan att säga hej då. Nej, inte hej då, dramatiskt det blev. Utan så här, jag sa ju min senaste livestream när jag lagade mat att så här, ja men gud, jag ska göra en julklappsvideo under 50 kronor, en under 100 kronor, en under 200 kronor, jag ska göra en rimsuga kanske, jag ska göra pepparkakshus, jag ska pynta granen. Alltså jag hade så himla mycket så här idéer. Och sen så dagen efter så skrev jag på Instagram, nej, jag tar semester. Och då kände jag så här, gud, det här borde jag säga på YouTube. Och jag kände, fan, jag har lovat folk här med olika videos och så håller inte jag det. Men jag tror att det handlar, jag ska försöka fatta mig kort, men jag har känt de senaste månaderna att jag inte är stolt över vad jag gör på YouTube. Och då blir det inte kul heller. Jag skriver jättemycket i min bok om så här stolthet, att stolthet ger bra självförtroende och självkänsla och sånt där. Och fan, om man inte är stolt över vad man producerar, då börjar det liksom göra spår i mitt eget hjärta. Hur som helst, det var inte det jag skulle prata om, utan jag har känt så här. Oh, det här är den värsta känslan i mitt hjärta. Det här gör så ont i mitt hjärta. När jag träffar er ute på stan till exempel, och ni kommer fram och bara, jag älskar din kanal. Och så känner jag så här, hur fan kan du göra det? Förlåt, men alltså, ibland kanske jag är lite väl hård mot mig själv, men jag känner så här, fan, jag är inte stolt, utan jag har premierat kvantitet före kvalitet. Alltså att hellre publicera 7 videos i veckan än 2 bra. Så 7 dåliga videos är bättre än 2 riktigt grymma videos, och det har inte känts bra. Och nu så bara jag kände då, om var det fredag som jag bara kände när jag vaknade, nej, jag vill inte göra det längre, för att det känns inte bra för mig. Det känns inte bra att lägga ut grejer som jag inte är stolt över. Och jag har mer respekt för mina tittare än att jag ska få dem att klicka på en video som de sen slösar bort tid av sitt liv. Är jag dramatisk? Jag kanske, jag har en tendens att vara dramatisk ibland. Så jag bara känner så här, det är bättre att jag tar min energi som finns kvar, kanaliserar den och fokuserar på nästa år. Så det är inte som att jag är hemma och bara sitter och äter praliner hela dagarna och att Anders står och fläktar mig med palmblad medan jag ligger på en schäslong. Inte så, utan det är mer så här att jag jobbar som vanligt. Alltså jag går på möten och jag gör intervjuer för boken och jag planerar vad jag ska göra i januari och februari och hela nästa år och sånt där, för att jag har ju tänkt att jag ska göra om lite grann nästa år och sånt där. Så att jag bara kände att det blir bättre för alla. För att det blir roligare för mig att kunna leverera ett kick-ass januari istället för att leverera så här halvbra videos i december och halvbra i januari och halvbra februari. För det är så det blir, alltså man hinner aldrig återhämta sig och fokusera framåt, för att jag bara släcker bränder hela dagarna. Okej, oviktigt. Men så att jag bara tänkte säga att jag tar semester resten av året. Däremot så har jag redan filmat 2 stycken samarbetsvideos, för att när det kommer till samarbetsvideos så ligger ofta ganska långt i förväg, så att de filmade jag, ena filmade för en vecka sen och den andra filmade för 2 veckor sedan. Så att det kommer tyvärr komma upp 2 samarbetsvideos på raken med flera dagars mellanrum förvisso, men bara så att ni vet, de är jättekul i alla fall. Bland annat så har jag provat på att vara lastbilschaufför och så fick jag bjuda Anders på en staycation. Ja, det var jättekul. Så jag ville bara säga det, och sen så vill jag också bara uppdatera er om insamlingen till Djurens Rätt. Oh my god, har ni varit inne och kollat hur det går eller? Jag är inne varje dag. De uppdaterar bara den här mätaren en gång per dag. Nu står den i 259 860 kronor. Kommer ni ihåg när jag för typ lite drygt en vecka sedan satt och bara, ni har samlat in 57 000. Jag tyckte att det var mindblowing, och nu när den är uppe i 259 000. Jag är speechless på ett sätt jag aldrig varit förut. Alltså, jag får typ nypa mig i armen, och nu senast, jag kom precis från min redovisningsbyrå. Och då så berättade det där för vdn. Jag bara, ja, jag och mina tittare, vi har ju då en insamling till Djurens Rätt. Och så berättade jag ju så här, summan var vi uppe i. Hon bara, men gud, vilka generösa tittare du har. Och vad duktiga de är engagerade. Jag bara, ja, alltså jag sa det i min livestream också, att jag skryter så mycket om er, och det gör jag verkligen. Ni är så jäkla bra, alltså jag hoppas ni förstår vad ni gör med Djurens Rättsorganisation. Alltså de får så mycket medel och resurser att kunna utföra stordåd. Alltså jag är helt övertygad om att de kommer göra stora förändringar med de här pengarna, så jag är jätteglad. Insamlingen fortsätter till och med slutet, alltså sista december.
Så att månaden ut fortsätter insamlingen. Den här föregående veckan som var nu så valde jag 10 stycken utav alla de människor, eller jag valde inte, utan djuren sett bara på måfå, valde 10 stycken människor som hade donerat under förra veckan, så kommer få en sån här liten sån tygkasse från Djurens Rätt, hemskickad på posten. Så antingen har ni blivit kontaktade eller så kommer ni bli kontaktade. Jag kan kolla vad ni heter. Men dessutom så lägger jag ner en liten överraskning. Så ni får inte vara tygkassen, utan ni får en liten överraskning och ett litet kärleksbrev från mig. Och de 10 vinnarna, så jag säger bara förnamnen: Vanessa, Ingrid, Ebba, Jenny, Nora, Michelle, Mi, Anton, Evelina och Adam. Och jag tänkte också att, så här, att de som donerar nu den här kommande veckan, antingen via Swish eller banköverföring, vad fanns det mer? Swish, banköverföring, betalkort. Jag har en länk här under där det står exakt hur man gör ifall man vill vara med och bidra till den här insamlingen. Och så är en video där jag pratar lite mer om Djurens Rätt och vad insamlingen handlar om och sånt där. Så jag länkar allting här under videon. Där finns massor av information. Men utav de 10 som... jag gör så att jag ber Djurens Rätt att välja 10 personer som donerar nu under den kommande veckan också. Som kommer få en jättefin tygpåse från Djurens Rätt som det står Animal Liberation på. En svart i guld. Och så tänkte jag också att jag skickar med alltså en varsin bok. Och sen så kommer jag mejla er först och fråga så här: skulle du vilja att jag skriver en liten hälsning till dig? Eller vill du att jag ska skriva en hälsning till din mamma? Eller till, alltså om man vill ge bort boken till exempel. Så kul. Men den hinner ju då inte komma innan julafton. För julafton är nu på lördag. Så himla kul. Jag har fortfarande ingen julstämning, men jag tycker att jag till och med tagit bort mitt julpynt, hörni. Jag tog bort julgardinerna. Jag slängde ljusstaken, alltså jag, för den gick sönder också, men alltså jag bara, fan vad fult. Jag vet inte, jag har ju en knäpp i huvudet som inte vill se saker i färg, okej. Så det var väl egentligen det. Tack som fan för att ni hänger runt, that you stick around, och för att ni bidrar till den här insamlingen. Som jag har skrivit under mina videos, det här är det viktigaste jag gjort i hela mitt liv. Alltså i mitt liv, inte på YouTube, utan det här är det viktigaste jag gjort i hela mitt liv. Tillsammans med er så liksom samlar vi in pengar som kommer göra skillnad för miljontals djur. I alla fall 100 000-tals djur, men med potential också miljontals djur. Det är så jävla häftigt. Så då vet ni att det kommer upp 2 stycken videos, minst 2 videos här innan nyårsafton. Jag kommer göra någon slags årsresumé också, så det kommer ju upp på nyårsafton. Så 3 videos kvar under 2016 ifall jag inte får något ryck och lägger upp en annan video. Annars så ses vi helt enkelt. Ja, vi ses ju idag, men då vet ni det. Okej, tack för allt. Puss, hejdå!